är videon igång och rullar. Fredag kväll. Första fredagen i augusti månad. Klockan är strax över 20:30. Här nere på vägen är någon som burnar. Just det, idag har det varit väldigt varmt, 25 grader, men nu på kvällen så jag går i kortärmad. Så, oj, ser man det? Det är, håret reser sig, det är kallt, det blåser kallt. Jag befinner mig på Nacka sjukhus tak här. De håller på och jobbar här och byter takpappen. Det här är utsikt mot sydvästra Stockholm, Nacka. Skärgården har vi lite långt bortom skogarna där. Här nedanför har vi just parkeringsplatsen för bussen i Nacka sjukhus. Här vetter det mot, vad kan det vara? Det är väl mot Jordbro, Haninge. Där vid Nackamasterna. Här på taket har vi min serviceväska med massa elektronikprylar och verktyg och sånt. Där har vi Radio Nackas antenn. Som ska gå och kika på. Oskar det som tusan här i torsdags morse över hela stora delar av Stockholm. Och här har den slagit ut någon förstärkare, tror jag. För ljudet från studion kommer inte fram hit. Jo, det kommer fram fast det hörs jättelångt. Så förmodligen någon operationsförstärkare som har lagt av. Det har hänt någon gång förut. Jag ska gå upp här. För att komma på den lilla biten tak till här, ser vi. Där. Och sen när jag är klar så tror jag ska faktiskt testa den här pizzerian de har här nere vid vägen vid busstationen. En bit ner här. Och sen blir det nog hemgång. Ja, då är det bäst att sätta igång. Jo, jag ska säga också det här inspelat fredagen den 8 augusti år 2014. Teracoms sändarmaster för Sveriges Radio, MTG Privat Radio och alla tv-kanaler här i Stockholm. Märkligt nog så tillåter Teracom bara Sveriges Radio att hyra in sig högst upp i masterna. Men det är en annan historia. Klart slut för denna gång.